Beslagtog en stor mängd pergamentböcker av olika slag från kloster och kyrkor efter reformationen 1527, Club 27, bara en sån sak. Men om några år så är det alltså 500 års jubileum. Det där är halvtid, 1000-årskyrkan. Blad från dessa böcker användes sedan som omslag, pärmar och förstärkning i olika handlingar som redovisar rikets räkenskaper. Alltså man gick från religion till, alltså religionen blev redovisning, ekonomi. Ekonomin blev Gud i Sverige. Blev Gud. Alltså nummer ett, att vi har att göra med ett paradigmskifte från det franska katolska till det brittiska anglikanska av något slag. Det handlar om att vara tidigt ute. Reformationen är ny. Sverige går i spetsen för detta uppror mot påvemakten, nummer ett. Och det är precis halvtid. Vi är alltså på en mark som startade under högmedeltiden efter vikingatiden, nummer ett. Nummer två. Det kyrkliga kommer att handla om kapital. Så den här treenigheten, staten, kyrkan och kapitalet, han fullbordar denna nya treenighet och får det att handla om liksom helt världsliga saker. Det här är liksom tidigaste sekularismen, förvärldsligande av makten. Vi har liksom en kyrka, det står för huvudet, det står för tanken, hur ska vi tänka, hur ska vi moralisera, hur ska vi resonera, vad är rätt och fel. Och kropp, det är det militära, det är staten, det är alltså statsmakten, det är lagen, den som genomdriver lagen, det som verkställer, det som hjärnan befaller. Och sen har vi då kapitalet, det vill säga vad ska vi leva av? Marken, maten, jorden, hus och hem och allt det där som har med Maslows behovshierarki att göra. Så att Gustav Vasa är utan tvekan en stor en person av stor historisk betydelse. Kommer att visa sig, det vill säga han gjorde mål. Det mål han gjorde räknas utan tvekan. Och så kastar en England i den här matchen. Vad är det mer? Jo, just det här med att ta från det franska och ge det till det brittiska. Jag kommer att tänka på när jag lämnade den här Douglas Montret. Det är det här med The Vikings. Så Ragnar Lodbrok, hans huvudresonemang var att det sanna guld som han sökte på de brittiska öarna under de här vikingafärderna, det var inte liksom en massa kyrkliga kalk och kors och liksom reliker. Vad ska man med dem till? Ja, man kan smälta ner och använda metallen till något. Såklart, prydnader, visst. Men det som var riktigt guld i hans tycke, det var alltså den brittiska bördiga jorden. And that's it. Här ligger greve Axel Douglas, överste. Hur stavas Axel? Axel med X. Okej. Okay. Det är inte Simon. Och kammarherren greve Wilhelm Douglas
Och så har vi högst upp på pallen. Vad är det? Jaheimerådet. Jaheimerådet. Generalfältmarskalken och krigsrådet greve Robert Douglas. Och så har vi greve Adolf Douglas och greve Carl Douglas. Så vi har en uppställning här. Så de är inte staplade på varandra, men de står som på en prispall. Liksom högst upp har vi kanske någonting. Och det här är liksom lite av en sån här klassamhälle. Så att vi har att göra med ett framtida kastsystem. Att de inte ligger i jord. Ja, man kan... Men det är för tankarna till Polanskis vampyrernas natt. Det vill säga de kommer att vakna en gång. Och då ska de inte möta något hinder. Utan de bara liksom lyfter på locket och sticker iväg. Så de kanske bidrar sin tid och väntar på sin tur. Och någonting ska hända. Och vad är det som ska hända? Jag tror nog att de går och väntar på attentionen. De visste att kapitalismens tid kommer att efterträdas av attentionen. Det vill säga vad som lockar till sig pengar, det är inte att vara rik, utan rikdomen måste användas till något, att det är en värdekedja. Det finns liksom en högre nivå som kapitalet ska ty sig till, och därför så har de här en given plats i världshistorien, och framförallt den ekonomiska utvecklingen, tror jag. I min värld, varför säger jag bring me the fortune? I min värld så tycker jag att de här, alltså för det första så vill de ha attention. Alltså, det där är attention. De får vår uppmärksamhet. Hade de legat i jord, då hade de inte fått vår uppmärksamhet. Och det är liksom frågan, ja, vad är liksom nästa steg i den svenska företagsvärlden? I min värld så corporate revolution, det som står för dörren. Vi kunde konstatera där uppe att under Gustav Vasas tid så kunde åtminstone Sverige skapa en sorts treenighet kring då stat, kyrka och kapital. Och här har vi alltså kapitalet, här har vi kyrkan, och vad som fattas, det är alltså en stat som driver en vilja. Vad är en stat för någonting? Ja, det är kroppen. Hjärnan, det är kyrkan. Så man skapar en kyrka, alltså en hjärna, en tänkande organ som ska just tänka åt makten. Och makten kommer att vara mitraisk. Så här har vi alltså de två sakerna, mitraiska sakerna. Dels en dolk, en svärd, och dels ljuset. En fackla. Alltså, vart ska vi och vad ska vi göra? Och liksom bringa just bringa klarhet. Nej, jag tror nog att de skulle faktiskt kunna bli. Vi skulle snarare, alltså om vi vänder på det här, tänker oss hegelians liksom negation tills man liksom finner grejer. Det är att istället att man ska liksom marknadsföra dem, så kan man liksom sola sig i glansen. Det vill säga ställa sig där och använda dem som bakgrund och tycka att ja, det är vi som är liksom fortsättningen. Och där har vi alltså konsten. Konsten är möten med gudarna. Det här är alltså kapitalets gudar, och det ska vi liksom hysa respekt för. Därför att de förstod att vi måste liksom bygga upp en stark kapitalbas, bygga upp styrka för vidare progress, vidare framsteg. Och framsteget handlar om man ska liksom tänka i Andy Warhols termer, just det här med att det är konsten, alltså det är affärsmannakonsten som är den riktiga konsten. Vad är liksom nästa affär? What's the dream? What's the deal? Och då måste man liksom rikta blicken mot nästa steg och nästa steg. I min värld så är det rum 3. Den vip som jag fick där uppe, det handlar alltså om att oj, Sverige stod för ett 1000-årsperiod från... Alltså, det här Vretaklostret liksom byggt, den har liksom anor från 1000-talet, sen vikingatid, tidig kristen tid i Sverige. Vilket då visar att
Den här tusenårsperioden, mitt i efter den första halvleken så var det katolsk, andra halvleken så är det protestantisk. Men nu är liksom den protestantiska tiden över. Vi kanske går in mot en sorts svensk period av tantra. Vilket då kanske handlar om just det här med tredje romerska riket. Man såg där att många av de här både härskap och präster och kungamakt, de bar på romerska namn. Alltså katolsk romerska namn. Så på något sätt så är de alltså efterträdare till den, alltså arvtagare till den katolska kyrkan, så en fortsättning på den, men så blir de själva liksom efterträdare. Sverige är alltså kronprinsen, som jag ser det. Och första romerska riket är alltså från antik romersk tid, alltså före Kristus, till slutet av i princip, alltså första årtusendet, det första romerska riket. Andra årtusendet, det andra romerska riket. Nu är vi liksom 20 000, eller 2022. Det är början på det tredje romerska riket. Så kroppen har fullbordats. Alltså just det här med att vi har liksom fötter, kropp och huvud, Sverige huvudet i denna skapelse och det stora konstverket som är very, very mitraic. Så Douglas-familjen har gjort en korrekt satsning. De förstod att ett par 300 år efter deras tid så kommer det nya. De vill vara en del av den framtid. Och här ligger de, och en dag så kommer de, kanske deras själar, att vakna, och vi är här för, vi är liksom soul eaters, vi vill liksom suga åt oss, vad är det för tanke som är fortsättningen på deras kapital och deras företag och deras affärsimperium. Vi går alltså mot ett imperium, det tredje romerska imperiet med mitraistisk världsåskådning. Alltså konst är rättvisa, precis som Machiavelli säger. Krig är rättvist när det är nödvändigt. Då kan man säga att konst är nödvändigt när det är rättvist. Lite hegelianskt så. Men jag tycker att man kan ha liksom alla möjliga definitioner av konst. I min värld så handlar det om att uppbåda. För det första så handlar det om att göra Douglas rättvisa. Så ni som är, alltså vill dedikera liksom ert liv åt, eller tid och lust åt konsten, så handlar det alltså om att göra kapitalet är rättvisa. Vart är kapitalet på väg? Kapitalet är en drake, den sover aldrig och den tar sig till nya platser där det kan föröka sig tills den tar över. Det blir liksom lite som Lenin, det vill säga slutfasen i kapitalismen, det är imperialism. Han liksom talade i negativa ordalag. Jag ser det som något fullständigt nödvändigt, fullständigt positivt. Vad är då konst i det här sammanhanget? För det första att göra kapitalet rättvisa. Och då pratar vi alltså om symbolkapital, kulturkapital, det som du frågade tidigare om liksom vad som är speciellt för en nyrik och så vidare. Ja, alltså på vad man menar med en nyrik, om man liksom har verkligen bidat sin tid för att fånga kapitalet och dess intresse, den attention, det attentionella intresset. Jag tycker att konst är att uppbåda de kreativa krafterna. Det vet vi inte vilka de är, men det är en konst att hitta dessa talanger, nummer ett. Nummer två, i syfte att väcka äkta intresse. Och det här äkta intresset, det kan man finna hos både de kreativa krafterna, men också hos åskådarna, hos publiken, hos kapitalet. Vem har intresse av dessa kreativa krafter? Och nummer tre, för vackra drag. Alltså konst är att uppbåda kreativa krafter för att väcka intresse åt vackra drag. Och det är precis vad man liksom får höra i ett spel. What's the move? Make your next move. Och det är alltså, gör du ett vackert drag, spelar du rätt, har du förstått spelet, du är alltså en konstnär, då har du med spelet att göra. Så att det handlar om att kvala in sig i det som rör sig i historien, för att just gå till historien, bli historisk,
Så att bli historisk, det är alltså en konst. Det är en konst att bli historisk, att kunna gå till historien. End of my story. I'm Satan, I will put you by here. Are you going to find me? I will find you. I will kick you out. To go on the course later. Mina vänner! Återigen står vi i Guds hus. Och vi omfamnar vid den här tiden det lilla barnet i krubban, lindad. Doften av stallet, menoa, gödsel, rökelse och varför inte en skvätt av mössor från Borgonien. Mina vänner, nattvarden kommer idag att skänkas till storprästen och storprästen enbart. Salut! Salut! Din gloria, gloria!